Jag tänker på hur mitt bröllop kommer vara och vem jag kommer gifta mig med. Jag tänker att alla gäster ska på sig kläder som lyser i mörkret. Och jag ska ha på mig en neonbeige klänning eller dress. Jag kanske gifter mig med hon tjejen jag låg med förra veckan. Hon är så himla sexig.